Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Du ser oförskämt pigg ut. Ja, det sa taxichauffören i morse också. Ja, han var helt chockad. Det ska vi ta ur dig. Give it some weeks. Jakob, du kom in sent idag. Ja, jag sladdade in lite senare än vanligt. Mina morgonrutiner gick åt skogen denna morgon och det är ju fatalt. Jag förstår inte, du pallar Jakob. Det känner inte du till, Isabella. Han har ett minutiöst schema som gör att ruckas det liksom på 10-15 sek. Då blir han sen, vilket är väldigt, måste vara väldigt påfrestande. Ja, men det är ju så här liksom, jag har en viss, jag måste göra alltid ett visst mönster. Det är ingen så här Rain Man grej att jag får panik annars, utan det är för att det ska sparas tid. Exakt. Som Gunde Svan, får googla det, Isabella, Gunde Svan. Han hade ju något så här, han tog tid när han duschade och grejer. Han var helt besatt. Men jag hade allting klart och det var liksom ingenting som failade. Allting gick bra. Frukosten satt, det bara bam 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 bam. Fixa håret, bam bam bam, på med kläderna och sen bara vänta, nycklarna. Ja. Var är nycklarna? Och jag sprang och letade. Nej, de är ju ingenstans. Nej. Men och man börjar leta på de här ställena där det skulle kunna vara. Ja, men du har inte en sån fast rutin att där har jag alltid nycklarna. Jo, ja. Vänster ytterficka på jackan. Ah, där har vi det. Så smart. Nu vet ju alla vart du har dina nycklar. Ja, det är vänster ytterficka på jackan. Men den hänger ju hemma hos mig och det är låst. men liksom, nej, de är inte där. Och du vet, ska jag upp och väcka folk? Nej, det är nog ingen idé. Och så blir det här, hur blir dagen då om jag inte har nycklar? Jag kommer inte komma hem, jag ska hämta på dagis, bla bla bla. Det är bara så här växer. Går ut och skiter i allting, slänger igen dörren. Då bara klingelingeling. Sitter de i ytterdörren. Såklart att de gör. Såklart, vad annars? Och, ja, men vad fan? När hamnade de där? När du var ute på din powerwalk? Exakt, min sena powerwalk igår kväll. För jag var ute och googlade om man kan powerwalka fast man är lite förkyld. Och så just länge man inte har feber så är det lugnt. Just det. Duktigt. Och där hände det någonting som vi ska prata om sen. Det blev lite skräckfilm. Ja. Vad har du för morgonrutin, Isabella? Oj, jag är inte riktigt lika noga. Jag är en sån här person som tycker om att ta tid på mig. Så att jag kan liksom lalla runt och göra lite allt möjligt. Så om jag skulle försova mig en timme, det är lugnt. Jag hinner ändå. Men, en timme, det är ju väldigt långt. När fan går du upp? 4 eller? Ja. Nej, det gör du inte. Jo, klockan 4. Nej. 03.55 så har jag 5 minuter att ligga kvar en liten stund. Så du snosar mellan 03.55 och 04.00? Ja, kramas lite med hunden. Den här goa 5 minuten. Ja. Men det innebär att du har ungefär 1,5 timme på dig innan du ens ska börja röra dig hemifrån. Mer än 1,5 timme. Men jag måste ju gå ut med hunden. Ja. Och det är ju typ 1,5 timme, 40 minuter bara det. Wow. Och så vill jag äta frukost och så vill jag... Eddie, du får hålla för öronen här nu. 1,5 timme, 40 minuters morgonpromenad. Det är ingenting han känner igen. Ja, men min hund är lite yngre också så han behöver ju lite mer, bli av med lite energi. Ja. Men plus att du inte kan sova, verkar det ju som. Nej. Så att du kan ändå lika gärna vara ute och gå med hunden 40-45 minuter. Ja, alltså jag kunde inte sova överhuvudtaget i natt. Men det var ju för sig för att mitt hund låg och sparkade mig hela tiden. Men om nycklarna är borta, mobilen är borta, rubbas inte det? Nej. Jag har inga problem faktiskt. De är aldrig borta? Nej, jag tappar aldrig bort någonting. Jag är jättenoga med mina grejer. Jag är en sån här tjej som sitter och håller i min telefon på tunnelbanan så att jag inte ramlar ur fickan liksom. Men vadå, är du rädd att den ska bli stulen? Nej, det har jag aldrig ens tänkt på. Men tack, nu har jag en sak till. En till issue i livet.